Hej och välkomna till avsnitt 3 av Göteborgs Varvs TV. Vi står på toppen av stan idag kan man säga. Högre än så här kommer man nästan inte i Göteborg. Jag håller i mig kan man tro. Det gör jag för att jag är en avslappnad människa som inte är rädd för höjder. Tycker det här är härligt att känna att det är ungefär 100 våningar ner till marken. Lite så. Dessutom så tänkte jag att vi skulle åka ut på utflykt idag. Vi ska åka bil till Helsingborg. Där går vi ur bilen och så springer vi ett sidningslopp. Och när vi springer sidningsloppet, typ så här, så tar vi hjälp av Yannick Trigaro som tipsar. Precis som vi ska bete oss både innan, under och efter ett lopp. Dessutom så ska vi träffa maratonbloggerskan och podderskan Petra Månström. Det är det och lite till som händer i avsnitt 3. Så nu bara åka med. Punkt 1 när du ska springa ett lopp, alltså du får äta lite mer kolhydrater de sista dagarna inför. Inte överdriva det, men lite mer pasta eller ris eller potatis. Och det är viktigare om du, ju längre du ska springa. Punkt 2 är ju att dricka ordentligt. Dagen innan och även tävlingsdagen, att verkligen känna nästan att du är helt vätskefylld. Och då blir ju punkt 3 också att gå på toaletten innan start, så att du inte behöver stanna under loppet och bli kissnödig. Punkt 4 är att du har testat dina skor och dina kläder innan du springer tävlingen. Jag tycker du ska ha gjort det. Jag har sprungit med de skorna och de kläderna i alla fall 3, 4, 5 gånger innan. Punkt 5 som kanske är den viktigaste, det är att du funderar över vilken nivå håller jag? Vad för strategi ska jag ha under loppet? Vad ska jag lägga mina kilometertider? Vad är rimliga mål just nu? Och det är väldigt lätt att tro att man är mycket bättre än vad man är, för man kanske har gjort bättre, varit bättre tränad innan. Men om du vill få ut optimalt utav din kapacitet just nu, så var ärlig mot dig själv. Karin, nu har du helt koll på läget. Gör alla grejerna och kör hårt. I got my focus. I got my focus on you. You with me all the way. Nu har jag lite sänkt röst, för nu har vi alltså fått nycklar och gått in till Karin som ska springa sitt första sidningslopp idag. Hon kommer också sen i maj springa sitt första Göteborgsvarv. Och vi ska vara med henne idag lite för att se om man ska förbereda sig på allra bästa sätt. Det första man måste göra när man ska springa är att vakna. Och det ska vi ta tag i nu. Så vakna nu. Var kommer du nu? Ja. För att vi tänker så här att vi ska åka till Helsingborg. Mm. Så vi måste ha lite tid på oss. Så att om du... Är du naken eller? Nej, det är jag inte. Men du behöver inte kolla. Nej, vi tittar inte. Nej, vi tittar inte. Men du känner att du är vaken nu, Karin? Ja, men jag är vaken. Är ja. Du laddad? Ja, jag blir väl laddad då. Ja. Och vi har fått reda på här att det är viktigt, Karin, av Yannick. Tipset, det här med kolhydrater. Då börjar du ju här. Det här är väl kolhydrater? Det är kolhydrater. Det här tänker jag kan vara lite kul. Ja, just det. Att vi så att säga skojar till mackan lite med... Men här har vi grönt och så ser jag här är det frukt också. Det är det du. Ja, frukt och grönt och kolhydrater och lite... Det är några frön på mig eller vad är det? Ja, det är nog jättebra. Och här är ju från korn då. Så att där har vi... Ja. Så att då får vi väl då får du börja äta. Du måste dricka också ju. Mm. Vad ska man dricka då? Man ska dricka vatten och då ser jag att vi gör vardagen till en fest. Ja, men det låter bra. Nu kan vi skåla här och säga lycka till idag, Karin. Ja, då kör vi för det här då. Ja. Säger vi hej och välkomna till Kul i bilen. Vi har ju fått massa tips av Yannick och vi har ju faktiskt följt några utav dem. Nu tar vi Karin lite egna initiativ. För ett tips som Yannick inte nämnde var det här med smink under lopp. Och då kanske Karin kan ta oss på en liten resa här hur vi jobbar med smink. Nej, men jag tycker att vi jobbar alltid med smink. Man vet aldrig vem man möter och det är viktigt att vara beredd. Om kungen kommer är vi liksom beredda och vi är fina. Ja, men det kan ju. Tänk om jag vinner. Då är det viktigt. Då kan man komma på bild. Ja. Jag bara tänker lite så. Nu ska vi också boka av det kanske viktigaste tipset inför. Och det är att man faktiskt går på toaletten. Karin har ju druckit
väldigt mycket vatten innan. Man har det här kluckandet i magen. Och nu är det några fler som du ser som också tar sig an detta. Här är det ju en stor ärostol nu med mannen som ska starta upp allting med egen. Ska vi ta fram den här pistolen här som kommer skjuta igång sig lite också? Men du ska inte springa själv? Nej, det har jag inte tänkt till. Vad har du annars för funktion här idag? Jag har satt ut banan, jag håller koll på en del av funktionärerna etc. Så vi är två stycken och håller i det. Vad säger vi om banan? Snabb, flack, underbar. Sätter man på tärsatsgärmen här. Låt mig presentera nummer 7. Och det är ju ett elitnummer kan man säga. Du startar väldigt långt fram idag. Ja, det blir ju så. Ja. Men som sagt, det måste varit någon som har lämnat åt det. För jag är ingen elit. Ja, men du har ju en stor erfarenhet av Göteborgsvarvet, vet vi i alla fall. Du har sprungit 11 varv eller? Ja, 11 eller 12. Jag har tappat räkningen lite. Och jag har sprungit 1:41 som bäst och det är rätt hyfsat. Men det är ju typ elit. Vi har ju Karin här, om Karin kommer fram här som ska springa både sitt första Göteborgsvarv och sitt första sidningslopp. Kan Karin få ett råd här? Ja, ta det lite lugnt i början och sen. Sen öka. Ja, lugnt i början. Man måste känna sig för det. Man vet vilken form man är, för det är från dag till dag. En fråga till bara. Jag ska vara publik idag. Vad har du för råd till publiken? Hur vill du ha oss? Bara en massa heja och pepp hela tiden. Ja. Positiva ord. Ja, inga glåpord. Nej, precis. Det vill vi inte ha. Det är bra. Toppen. Tack så mycket. Lycka till. Fem positioner idag. 3, 2, 1. Vem hejar du på? Jag hejar på min dotter Anna Bjurman och min man Stefan Bjurman. Vem är snabbast av de två? Det är min dotter. Härligt. Ja. Men kommer de springa ihop tror du eller kommer hon slita sig? Hon kommer nog före. Eller hon kommer komma före. Hur jobbar du som publik med hejarop och sådär? Jag står och skriker och klappar och hejar på dem. Hur blir stämningen hemma sen när dottern är så pass mycket snabbare än sin far? Den blir jättebra för då vi springer allihop och vi är lite olika. Men vi peppar ju henne jättemycket och det blir hur bra som helst. Och de ska springa varvet sen också tänker jag. Ja, ska de göra. Går det bra Karin? Nej. Jo då. Jo det gör det. Du ser skitstövel. Kom igen nu. Lite upp nu lille vän. Kör, gå för guld nu Karin. Gå för guld. Vi står här och myser lite jag och Arman här. Och du är funktionär i en härlig väst. Jag är funktionär kommer på sista tiden. Fast jag ska ha en tävling. Vad händer? Varför är du inte med? Jag väger lite för mycket med min egen vikt på tävlingen. Plus det blir lite för sent, jobbat lite extra. Så jag minns att det första biten, så jag var med på sista biten och hjälpte till istället. Ja, vad har du gjort då? Här visar folk på rätt sätt. Och här är mina klubbskamrater och alla andra loppare, som säger. Men hur känns det att stå bredvid då, när du egentligen skulle vara? Du kanske hade vunnit? Det känns det kliar i kroppen. Det känns som, man brukar kalla det som typ träningsnarkomal. Du har abstinens nu? Ja. Man blir lite jävligt sugen bara att springa, man blir helt... Men man får klara av sig sen. Vi säger så här, det kommer fler sittningslopp och nästa år vinner du. Ja, faktiskt jag satsar på det största Göteborgsvarvet, inte här på den lilla. Nej, vi skiter i det här. Nej, det här är inte. Målet kommer under 1:20 i alla fall. Det kommer N-O-20. Du göra. Då ses vi i Göteborg den 23 maj. Självklart, du kommer ses. Nu börjar ju löparna komma in i mål, Tom. Är vi nöjda hittills? Jag är jättenöjd. Jag har varit kanonbra. Jättebra tempo. En viktig fråga bara. Kan man sida ner sig? Nej, man kan bara sida upp. Det är härligt. Ja. Och du var ju runt från start till start. Och det är så kräftigt där borta. Ja, de tar ju rätt. Så ska det se ut. Det är bra. När det kräks, då är det bra. Det kan jag Tommy säga. Ja. Men du jobbar ju runt sen från start till start. Du får plats i bilen om du vill. Vad vinner man då? Vad vinner man då?
fick medalj och de fick en väska från Göteborg. Det är det finaste man kan få. Ja, det var i alla fall. Vart var du på näst? Nu blir det Mantorp på lördag. Och nu blir det hemma i Göteborg. Ja, Daniel! Härligt, då ses vi i Latina. Lite avslappnat här återigen på hög höjd med Petra Månström. Jag tänkte så här, jag läste på mycket om dig och det är ju väldigt mycket, så jag tänkte det bästa är ju nästan att du får berätta själv liksom, hur du blev allt det här och vad du gör nu och så vidare. Alltså, men det tar jättelångt, men lite som du känner själv. Ja, det är så kul när folk frågar så här, varifrån kommer du då? Och så vet man inte riktigt vad man ska säga. Jag kommer från maratonpodden eller kommer jag från maratonbloggen eller var kommer jag ifrån egentligen? Men det hela började faktiskt hösten 2009 med att jag sitter på ett redaktionsmöte på Svenska Dagbladet där jag jobbade. Och så slängde redaktionschefen ut frågan, vi behöver någon som kan blogga inför Stockholm Marathon nästa år. För de hade redan en som skulle blogga inför Vasaloppet då, som de också var mediasponsor till. Och så var det ingen som ville. Alla bara kollade ner i bordet. Och så tänkte jag, men jag kör. Så att jag räckte upp handen och anmälde mig. Och jag gör det här. Och då hade jag aldrig sprungit alltså seriöst innan. Och körde gympa och avskydde löpning. Men hur lång tid hade du på dig fram till själva maratonet när du fick frågan? Det var ett halvår. Så det var ändå ganska mycket. Men jag hade ju verkligen ingen löparerfarenhet alls. Och jag, alltså, du pratade med tjejen som kom sist på de här, vad heter det, terrängspåret i plugget. Så att, men du kan väl berätta lite, hur började du träna då inför maratonet? Jag började köra på lite grann. Jag googlade lite, hittade lite program på Veckorevyn som jag blandade ihop med lite annat som jag hittade på någon engelsk sajt. Och så jag hittade, blandade och gav lite och körde lite pass sådär. Det gick väl sådär. Tills jag bara en söndag var ute och sprang i Uppsala. Och där poppade det upp en äldre man som sprang med Uppsala löparklubb. Jag tror att han hade lite så här. Ja, men han tyckte lite synd om mig för att jag försökte hänga på dem. För att jag kände att det är människor, jag hänger på. Men jag orkade ju inte, för de sprang ju för fort. Mm. Men sen så mötte jag honom igen på gymmet där jag tränar av en slump. Och då så började vi prata. Ja, men vi sågs ju där i söndags. Jaha, ska du också springa? Ja, vad ska du göra? Och så fick han reda på att jag skulle springa imorgon då. Och det blev en liten kul relation mellan oss. Det blev lite som Mr. Miyagi och han i Karate Kid. Du vet, han, den här läromästaren och den här liksom bångstyriga eleven. Att, och nu så är det ju typ löpardrottning. Gud, en löpardrottning med hälsborre. Ja, fast det är också en drottning, tycker jag. Ja, du är snäll. Jag vet inte, men okej, om du säger det så. Och vi tar podden då. Berätta lite om den. Podden startade jag därför att jag älskar att prata, som du märker. Och jag tycker om att prata om uthållighetssport. Alltså, eller som jag brukar säga, snorsport. Så att jag startade den. Med målet att det här ska vara ett pikt och kul program som folk kan ha när de är ute och springer eller tränar eller bara är hemma. Och att det ska vara människor som belyser den här grejen ur olika synvinklar så att det inte bara är så här eliten och så här superprestationer utan även så här vanliga människor. Men vilken är den vanligaste frågan som folk har, tänker jag, när man kanske är en vanlig motionär och vill komma upp sig lite i löpningen? Oj, folk vill ofta veta hur de ska göra för att springa på en viss tid. Är det halvmaraton till exempel som vi pratar om så vill ju folk ofta, killar vill komma under 1:30 och tjejer vill komma under 1:45. Det verkar vara så här magisk gräns och då vill de veta hur de ska göra. Hur ska de göra då? Ja, man blir bra på det man tränar så man ska ju springa. Det är många som tror att man kan komma undan med att göra andra saker men det är ju att springa. Mm. Och när du springer, vi leker att hälsporen är borta nu, vi leker att den är helt frisk. Är du en sån som springer och lyssnar på fåglar eller gillar du att lyssna på musik? Nej, men det är ju skämskudderslager. Jag kan inte lyssna på fåglar tyvärr. Det finns de som gör det, men jag måste ha Scooter och Blymchen.
Men man ändrar ju smak när man springer. Ja, det är kanske ingenting som jag skulle säga så här på någon middag att jag lyssnar på, men annars så. Men i spåret så är det grymt. Ja. Och om vi tittar på varvet nu då, nu är vi ju i mars månad här. Vad bör man ligga på sin träning nu tycker du? Alltså nu börjar de sopa gatorna sådär, så då tycker jag väl att man kan börja dra igång, om man inte redan har gjort det lite grann, intervaller sådär, att man börjar köra lite mer fart. För förhoppningsvis så har man ägnat hösten och vintern åt att köra lite grundträning, lite lugnare tempo. Nu är det dags att bygga på lite fart. Så hade jag inte haft en hälsborre så skulle jag nog köra lite längre intervaller just nu, kanske tusingar och ännu längre. I lite sådär lugnare tempo, och sen så skulle jag när loppet närmar sig så skulle jag köra kortare intervaller och högre fart. Slutligen då bara, vilket ställe, för du har ju typ sprungit överallt, vilket ställe i hela världen är det härligaste att springa på? Oj, jag hoppas att det blir Dominikanska republiken där jag faktiskt är anmäld till ett lopp om en månad. Så jag hoppas att foten är lite bättre då. Och om hon inte kan så kan jag tänka mig att dra iväg. Tack så hemskt mycket för att du var med. Det var allt för avsnitt 3, och i nästa avsnitt som då blir avsnitt 4 kan man räkna ut om man känner för det med enkel matematik. Då ska vi träffa ett gäng löpare som springer originalbanan av Göteborgsvarvet. Det gör de den 11 april och då tänker de bland annat då trippa igenom Nordstan. Och för oss som bor i Göteborg så vet vi att det är ett köpcentrum, så lite så tänker de springa igenom. Dessutom så ska vi träffa ett gäng som ligger bakom Göteborgsvarvsmusiken. Långt ord kan man tycka, det var det också lite svårt att säga. Och sen så ska Hasse bakom kameran, han är glad för detta. Testa formen i ett testlabb. Avsnitt 4 alltså. Är du sugen på att ställa frågor så kommer adressen här. Kan du mejla in om det är något du undrar över, så gör jag mitt bästa för att ta reda på svaret på dina frågor. Vi ses nästa vecka. Ha det bra. Hej! Men jag skulle nog ta konstmuseet för att det är liksom bra läge, ja. Det är högt i tak och trevlig utsikt, alltså hyfsat i alla fall. Och så kan man göra om det litet lägenhet där högst ut. Vad vill du ha då? Ja.